Tjena allihopa, Timothon 156 här och idag tänkte vi göra en challenge. Eller ja, min syster tänkte göra en challenge. Idag ska hon testa att äta bläckfisk i eget bläck och sen sniglar. Är du taggad? Ja, sådär. Så vi får väl se hur det går, men gilla gärna, prenumerera, tryck på gilla-knappen och kommentera så hörs vi. Hej då! Ja, hallå. Nu ska jag göra en video själv här på Tims kanal. Och jag ska försöka sniglar. Och bläckfisk i eget bläck. Så nu kör vi börjar med sniglarna. Ska jag öppna? Mm, tack. Det luktar skit i. Usch. Då tar jag snigeln. Jag ställer nog grann på sen här kameran för jag tror inte. Jag tror inte min syster kommer tycka om det här faktiskt. Vi kör då. 1, 2, 3. Som sagt, det var snigen. Hon tyckte nog inte om det. Vi får höra vad hon säger. Ja, det var inte gott. Du tyckte inte om sniglar? Nej. Ta bort det där. Ja, nu tar vi bläckfisken då. Bläckfisk i eget bläck är det dessutom. Och burken är helt oöppnad. Ja. Vänta. Du måste ställa den. Ja, jag måste få den där först. Ja, men jag kan hjälpa dig. Nej, akta nu, för det kan spruta. Fan, det kommer gå sönder. Mums filibabba, säger hon. Så där. Öppnad eget i bläckfiskburk. Ja. Ser det gott ut? Nej, inte så värst. Nej, men du får väl testa och se vad du tycker. Ställ dig gröna påsen här. Det ser ut så här då. vi kör. Bara kör då. 1, 2, 3. Ja, det där var faktiskt gott. Ta en till bit då. Ja. Det där var gott. Så om du får ge betyg nu på de här sniglarna här. Och bläckfisken. Vad ger du för betyg på sniglarna? Om jag skriver 5, 0 och 5. 0 och 5? Alltså sniglar var inte gott. Nej. Och bläckfisken? Alltså jag skulle ju inte typ ta det på frukostmackan och äta. Men om jag varit bjuden på skulle jag ätit det. Så att jag sa 4, 5. Vad smakar det som? Jag tycker att det smakar som kött, rent ut sagt. Som kött? Ja. Okej. Mm. Ja, det var då Madeleine som gjorde en liten challenge på min kanal. Checka in min kanal, Timothon 156 heter jag. Vi hörs, gilla, kommentera och prenumerera gärna på min kanal. Och tack så hemskt mycket för 125 prenumeranter. Vi checka hörs in nästa min video. Kanal också. Jag kan länka hennes kanal i beskrivningen. Så vi hörs. Hej då!